straffområdet så kommer troligtvis ett lyft. Ingen åkande spelare utan man lägger på första stolpen. Och titta där! Matchens första mål. Ja, vi får till ett bra skott. Hammarby som kontrar här. Nummer 15. De spelar ut. Ja, får till ett mål. Något passivt försvar i Söråker där. Hammarby kommer på en kontringsanfall. Ja, lurig boll där. En nytt inlägg från Anna Hansson som ger Hammarby mål. 3-0 Hammarby. Lite otäckt där. Bollen kan försvinna i lamporna ibland här inne. Så. Klättrar i tabellen och tar sig förbi Östersunds AIK till en tredje plats i grupp A. Och där kommer nästa mål. Då befäster man också tredjeplatsen i tabellen som just nu särskiljs av målskillnad. Funkerar ju alldeles utmärkt. Här har vi nummer 11 i Hammarby med bra fart. Trycks ut av Söråker men får ett inlägg. Målvaktens boll där. Mycket bra. Och prova med ett inspel där. Ja. Inte riktigt. Ja, titta. Ja. Man märker det. Ju längre in i kuppen man kommer, desto kortare blir det passningarna mellan spelarna. Där provar vi. Ja. Se vad Hammarby hittar på. Vi provar skott. Vi går över.